Det här är något så sällsynt som en slö salkov. Ett djur som i vilt tillstånd numera endast finns på ön Kerguelen i Stilla havet. Främst utmärks detta egendomliga djur av sin extrema långsamhet, men också av sin förmåga att utveckla stark sorg vid motgång. Favoritfödan består av gurka som helst ska vara färsk och skivad. Ha ha ha!